Ja, det finns nu ett endgame game mode. Ett Avengers game mode. Beskrivningen på det är alldeles för lång för att jag ska läsa den. Och min supporter credit code har blivit ändrad till ananas. Så om ni vill köpa någonting, använd den koden ifall ni vill supporta mig. Thank you very much. Children of Thanos, retrieve your master's infinity stones and crush the human weaklings. Du förstörde stämningen lite där. Oh my god, det är Thanos! Go Thanos. Oh my god! Så du vet, Iron Man har auto aim. Boom! Each of Ultron, eller hur? Oh, Busty by the way. F***ing dör by the way. Wow, aim is so epic that I kill someone. Oh, oh nej, vad händer med ljudet? Hjälparna beskyddar den. Det andra laget har ju så mycket aimbot så det är sinnessjukt. Sen, alltså jag tycker de har alldeles för mycket HP i de här hjältarna. Wow! Never mind, de suger. Yes, jag kommer först i scenen. Ja då, jag är först i scenen. Let's go! Oh! Oh shit! Ja! Jesus, det är så löjligt. Snälla, nej, jag var så nära. Oh shit! Okej, skydda mig Thanos. Jag ska ta din sten. Yes! Jag bygger mot Torshammare. Oh shit! Okej. Okay. Gud vad högt bara. Okej, jag fick bågen. Okej, okay. Captain America's sköld. Okej, okay. Kom igen. Nej, det var en till båge. Yes, här är en till. Okay. En till båge, skämtar du med mig? Här har vi den. Alltså, Captain America's sköld, jag har ju Alltså, jag är typ övertygad om att det inte finns något mer än bara Captain America's sköld och bågen. Karta, vänta. Så ja. Alltså, du skämtar med mig. Oh, Thanos, hej! Oh shit, han tog bara 100 damage. I should have gone for the head. Nej, fick jag inte honom, va? Nej, det var jag som dödade. Och där är Thanos. Hallå där. Okej. Det här måste... Nej, han tar mycket kul! Alltså... Jag siktar på Thanos. Alltså, sluta ta mina kill! Så ja. Gud, vad har A-bot? What the? Oh, det där var Thanos alltså. Jajamän. Oh. Nice. Men låt mig få den. Nej, det är någon före. Oh, det funkar! Oh, okej. Okay. Right, nu ska vi se här. Nej! Okej, okay, killar. Ni måste skydda mig nu, okej? Okay. Okej, okay, ni behöver inte skydda mig mot rampen. Jag har inte en enda kill och jag har varit Thanos hela matchen. Så ja. Holy shit! Oh gud. Nope. Alltså. Nope. Ni är alltså fucking puckon. Alltså, vad 17 händer? All right, den här vinner vi. De har mer respons. Den fick jag. Oh, nice. Kom igen. Inte Thanos lag. Yes! Ja, men jag måste säga, det här gamemodet och jag är inte bästa vänner. Det var inget, vi är bästa vänner. Hallå, där är ditt fete. Oh. Ja, det var enkelt. Hallå där! Thanos är fallen. Alltså Thanos är sämst. Vi äger ut dem. Oh! Träffade luften. Okej, okay, nu fattar. Det är jättemånga deras lag som lämnat. Titt ner Thanos. Game mode är skit och jag orkar inte spela in mer för den här videon.